Och det blev lyckat till slut i division 2. Vad säger du om säsongen som har varit? Ja, vad börjar jag? Den har ju varit super på alla sätt. Utvecklingen som vi har haft sen... Alltså jag får nästan gå tillbaka lång tid. Så nästan när jag började, eller liksom när vi började med sättet att jobba i Täby FKs härlag. Så att vi kanske kommer in på det sen, men den här säsongen har ju varit... Den har varit utmanande på många sätt, både mentalt, liksom fokusera på nästa match, och vi har liksom hela tiden känt att ja, men det är bra, men vi kan bättre. Och vi har lyckats tagit orimligt många poäng, 71 av 78, vilket är helt otroligt. Så att vad jag känner om säsongen, vi håller ju på att utvärdera den nu, men det är klart, man är stolt, lättad, glad, ja, sådär. Under förra säsongen, efter halva säsongen ungefär, så upptäckte vi att okej, det är den här nivån som gäller i division 2. Vi behöver bli bättre i det här och här och här, och började den processen lite grann. Och för att vi vill inte vara ett lag som ena dagen gör en bra prestation och vinner med 2-0 och nästa dag möter Skiljebo här och torskar med 5-1 liksom, utan vi var för ojämna. Och det fanns olika delar i det som vi bestämde att det här måste vi bli bättre till nästa säsong. Och liksom i takt med det då, så hade vi en förväntan om att vi skulle vara bättre. Men nej, jag såg oss inte som så här såklart att vi skulle vinna serien. Sen att vi har liksom alla möjligheter att slåss om en serieseger, det tror jag att de flesta kanske liksom trodde på eller hoppades på. Men absolut ingenting som jag tror någon räknade med. Kan det inte vara en liten grann skön känsla att man vet att ja, men det här laget, det levererar oavsett om vi har det tungt på plan eller om det bara studsar med oss? Ja, alltså jag förstår vad du menar. Jag tror att jag inte har känt så på sidan att så här, ja, låter vi det bara gå så kommer det lösa sig. Däremot så för spelarnas del, att kunna tala om för dem att fortsätt. Det ni gör nu, vi behöver bara en chans till. Det räcker. Strunta i att du inte fick den passningen som hade gett att du var fri, utan försök vara beredd när du får den nästa gång. Och tänk, byt inte spår, byt inte metod, utan fortsätt och kör. Så att spelarna har accepterat sättet vi har spelat på och varit grymt lojala till det här är matchplanen. Och inga ursäkter om det inte funkar, utan då kan de bara vara bättre. Det har nog kunnat, alltså i och med att vi har vunnit hela tiden, så har ju det förtroendekapitalet tror jag vi ledare har haft, att säga, men det är ju bara att köra, vi gör som de säger. Och så har de hittat sätt att ändå lyckas vinna i slutet eller i början, eller på att försvara oss, kontra, vad det nu kan vara. Men jag tror att för spelarnas del, när man ser att ja, men det vi gör, det fungerar verkligen, och om det inte fungerar så tar vi lite mer. Vad är det ni jobbar truppmässigt med? Vad är det ni saknar nu inför Division 1 till nästa säsong? Är det någonting specifikt ni lägger extra krut på att titta på fotbollsspelarmarknaden? Tänker du position? Ja. Eller jobbar ni brett med alla positioner, både från försvar upp till anfall? Ja, men okej, så här då, processen. Prata med alla spelare. Hur de som vi har här, vilka kommer att vara kvar? Då har vi någon typ av grund. Och det finns positioner som vi liksom är... Alltså, när vi gick in i den här säsongen så hade vi en ren mittback klar. Vi fick in Alfred, sen kom Joel tillbaka och lirade. Jonas flyttade vi in. Och nu värderar vi såklart truppen, vad har vi i U19, vilka positioner, men där vi har haft, om jag säger så här, där vi har haft liksom tuffast den här säsongen med positioner har ju varit i backlinjen, där vi har bytt lite grann då och då och sådär. Men så att vi tittar väl, alltså, såklart att totalt sett så här, vad har du för position, hur ser vi dig, hur är det du jämfört med den vi har där, vad blir konkurrensen, blir den tillräckligt bra, eller har vi
den här spelaren redan i föreningen, så att vi behöver inte ta in dig. Men jag tror att det är rimligt att tro att vi kanske rekryterar, förutsatt att vi har kvar de vi har då, 3-4 spelare. I övrigt så kommer det finnas möjlighet att flytta upp någon från U19 eller fler. Det tittar vi på nu. Och jag tror inte att det ska behövas mer. Så att det finns ingen så här, ja, vi måste få in en ytterback, vi måste få in en forward. Vi har liksom tillräckligt bra, men det är väl i backlinjen som vi har haft tuffast då, med skador och liknande, som har gjort att vi inte har varit lika konkurrenskraftiga.